tänkte så att bygga ihop en liten byggsats. Istället så blir det en modellbyggarvideo istället nu. Så, här har vi nu en liten Deutz. Och det här ska vara en sån här så kallad klämmodell, så man ska inte ens behöva lim. Men vi tar och plockar ihop det här och får se vad det blir för någonting. Då ska vi se, ska vi ta och packa upp det hela. Då har vi ritningar, informationsblad, arkivera, skydd för dekalerna, skräp det med, och lite diverse små klistermärken. Lägg åt sidan så länge. En del guldpläterade delar. Det ska sitta fram med motorhuven, misstänker jag. En del utav det i alla fall. Så, ser bra ut. Vi har däck. Bakdäck, framdäck. Två varje. Lägger av sidan lite också. Och så är det stora på sig. Mera klistermärken för övrigt. Så ska de vara. Upp dem på sidan också. Ska vi se. Motorhuv och lite mera diverse. Skärmar, sits, dragstänger, tank. En till uppsättning bakskärmar. Jaha, det var för man dubbelt. Men här är traktorkroppen med i alla fall. Blåste fram lyktorna. Stolar, ratt, grenrör och fälgar. Så, vad säger då ritningen att vi ska börja med? Lite färger säger man att man kan använda. Så, första bild. Det är halva motorn som det ser ut som. Det har plats för allting så ni ser någonting också. Så, del nummer tre. Vilken är det då? Det är den här stora delen här. Kniv, plocka lös allt.
skulle få lite klistermärken dessutom. Vill du ha vattendekaler eller klistermärken? Jag tror vi köper klistermärken, det är enklast. Nummer 3. Den där uppe. Sagt, något klistermärke skulle väl inte beskylla det för att vara. Så jag ska ta fram limtuben och limma fast de här två lite grann. Kanske därför det heter klistermärke, för man ska få klistra fast dem. Så, och sen var det den stora eländet. Så, nytt försök. Ser bra ut här. Helt okej på insidan. Så där, nu har jag sett att jag har plockat ihop lite mera delar. Vissa saker jag har fått måla lite granna på. Vissa saker jag inte målat än. Jag ser, det sitter lite lyktor här framme på skärmarna, så de ska väl ha lite mera färg så småningom. Lyktorna här har fått lägga på lite färg på den här sitsen här. Jag ska måla lite mera på den sen. Nu börjar vi på se ut för någonting här i alla fall. Så nu börjar det på bli klart att bygga på styrning. Jag provade här att försöka sätta dit skärmar på den först, men det vart inget bra alls att ha dem där. Så det plockade jag bort och gjorde om. Men då är det bara att fortsätta plocka ihop lite mera delar. Så där, nu har jag fått ihop traktorn helt och hållet. Är svängbara framhjul. Huven är öppningsbar. Och hjulen går runt. Så, nu ska du på en massa mera klistermärken och så på den här också, men det ska jag vänta med hade jag tänkt, för jag ska ta och måla lite mera på den, så att jag ska nog måla på allt grönt med en egen nyans på grönt här igen. Nu kikar så här och kan spilla lite grann här uppe på tanken med lite färg. Och sen är det ju en del småställen här där jag har skrapmärken som här framme till exempel, där jag har sitta fast delar. Så jag tänkte skulle ta och måla över sådant. Och sen ska jag dessutom försöka vädra till den här så att den ser begagnad ut, så att den har ett antal år på nacken. Men det tar vi i nästa film.
på den här. Sen vet jag inte om det kommer något mer emellan. Har ni sen några förslag på något? Jo, just det, förresten. Men jag är igång. Här bak så har jag heller inte gjort den helt original. För på original så då har den här hårdragbommen med och låg fast här över. Ja, ungefär så där någonting. Jag ville inte ha hela den där med, så den bara skar jag bort nu då. Sen ena armen utav det här, den har jag limmat och den andra den har bara klämt dit. Draget har jag fått limma för att det ska sitta lite bättre, det vill jag gärna hoppa ur först. Instrumentklustret här uppe har jag också fått lov att limma. Framaxelns över- och underhalva har jag limmat ihop för den hoppade isär för mig också. Så det är några ställen jag har slagit på någon liten limklick på. Likaså inuti den nummerskylten fram så la en limklick på baksidan inne i huven här också. Men så här ser den då ut. Och sen, har ni nu några förslag på vad vi ska försöka göra för redskap och sätta i bak på den här, så får ni jättegärna lämna lite kommentarer i filmen, så har jag ett projekt till att försöka bygga sen då. Så ska vi hänga på någon sorts vagn, eller ska vi ta en balpress, eller ska vi ha en plog, eller en harv, eller en mjölkpall, eller vad som helst. Så lämna förslag i kommentarsfältet. Vad ska vi hänga i för redskap i bakänden? Men fram till vi ses nästa vända. Ha det fint. Hej!